Jäklar vad ljus det vart. Hur ser jag ut? Som du. Ja, nej, ja, ja. Det går ju inte. Jag tänkte prata lite om Robin Gizmo, våran älskade Vovve. Han tycker om mat. Tycker om mat och sova. Gizmos ögon ser ut som lysande aliens ögon. Stackars ramlar. Han äter mat. Mat. Nö, Gizmo. Nej, men tänkte prata mer om giveawayen. Suck, säger du, Wolven. Ja, det är du här. Jag tänkte, jag har ju faktiskt sagt att det ska bli en giveaway 150. Men jag tänker nu när det rasar på ännu mer folk och det har, ja, det var ju fan upp i 170 strax. Då tänkte jag att jag kör nog fan på giveawayen vid 200 istället. Eftersom jag har redan halkat efter och ja, ifall det droppar in mer folk så ja, är det liksom köra vid 200 när det är lite mer people som kanske förhoppningsvis gillar min kanal och sådär. Och så har jag kommit på lite bättre än vad fan gör man en giveaway, Marta? Jag kommer fan inte ihåg. Men du gör som du vill. Hitta på en tävling eller någonting. Ja, frågor eller vad som helst. Tidigt på själv. Man hittar på någonting och ska ni svara något, jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Det var så länge sedan jag hade en giveaway så jag kommer inte ihåg sånt där. Ja, jag berättade lite om mina hobbies och sånt där sist. TV-spel. vad tycker ni om TV-spel? Spelar ni TV-spel? Eller något? Skulle vara kul att veta. Jag såg att Rasken hade gjort en sån här wall på YouTuben. Där det stod hans namn och sådär. Fan, vad är klockren? Alltså han hade ju tagit bort en bild. Han hade en bild när han satt i kallängarna och drack bärs liksom. Annars var det Loka och General Snus. Fan, han var ju klockren. Då höll jag redan på att tänka. Undra om min mål skulle se ut sådär. Undra vad jag skulle ha. En speldosa, bärs och energidryck. Kanske. Eller vad säger du, Marta? Cigaretter, öl och tv-spel. Ja, inte energisås. Du var mer beroende av det förut, ja, jag vet inte. Nej, men antingen så här, fan. Dricker jag inte bärs ibland. Det andra som jag dricker mycket av när jag väl dricker, då är det energidrycker och kaffe liksom. Det håller jag också mig ifrån lite så här, så där. För annars vet jag det, fan, mycket energidryck och pimplar i mig det som en galning, ungefär som alkohol. Eller när jag dricker kaffe så pimplar jag i mig det liksom, tills det blir så här shaky, shaky. Brukar din mobil zooma ut och in av sig själv? Nej, gör den det nu? Den har gjort det. Ja, men då är det dags att skaffa ny telefon snart. Jag vet inte. Ska jag ta med mig i telefonen och visa lite vad jag har för spelkonsol? Porrfilmer. Porrfilmer? Nej, jag vet aldrig. Jag kanske inte är över 18. Stökigt. Rasken, kom hit och städa för fan. Nej. Här har vi Gizmos. Pippanka. Här har jag ätit av mina byxebord. Den här tycker jag fan bäst. Den har den här. Pioneer, fast den tycker jag. Den funderar nästan på att sälja. Eller jag vet. Inte sälja kanske. Det är dumt. Men jag ville koppla in den till datorn. Men som datorn är så himla. Här har vi PlayStation 4.
Fan, lite dammig. Här hade vi en konsol, tänkte jag säga. Här har vi handkontrollen till Wii U. Och den har vi här. Sen har vi original Wii. Sen har vi Xbox One. Ser ut som en jävla grill, vet du. Fan har vi mer? Jag har... Undrar om det är... Nej, det kanske är mest skivor. Eller... här har vi... Oj, gammal tatueringsmaskin. Gammal Super Nintendo ligger. Och Nintendo 64. Första Xboxen. Fan, kör hårt på gamla konsoler också. Funderar på att köpa en sån här som tar alla möjliga gamla saker. Va? Ja, men va? Vadå? Jag ser inte vad det står på den där. Där var det hundben. Vad står det? Va? Nej, jag klarar inte av att läsa det där. Ät vad du vill. Om någon retar dig för din vikt, ät dem också. Oh yeah! Eller hur, Grismo? De som är dumma och har lite fläsk, de äter man. Jultomten, om man inte får rätt presenter. Haha! Jultomten, om man inte får rätt presenter. Fan, vad är knallebjörn och skit. Nej. Det här är sånt här som man fyndar på sån här, vad fan heter det? Stockholms stadsmission. Jävla vad jag brukar leta efter familjespel. Jag har ju så här gamla Sega också. Ja. Nej, men det är väl typ Sega jag har mer liksom. Ja. Frugan har Nintendo DS. Jag funderar nästan på fan vad armen vart vit. Funderar på att göra på den här armen tatueringen. Jag har ju Nintendo och så här Korn och gamla skär. Ja, det är inte så bra förut. Men jag funderar nästan på att göra den här tomma armen. Gamla musik eller så här musikgrupper och tv-spel och allt möjligt, såna olika grejer till en hel arm som det har varit mycket utav ens liv liksom. TV-spel, musik liksom. Ja, om man räknar till de bra grejerna i ens liv. Och kärlek då, såklart. Annars skulle det bli en massa alkohol och sånt där. Det är inte så bra att jag är in. Nej men alltså, åh jävlar du! Ja. Nej men det var det jag ville veta lite. Ifall ni gillar att spela tv-spel eller något sånt där liksom. Ja. Ja, fan. Ja. Trot eller ej, men jag städar faktiskt på det här bordet idag. Och varför har du inte fortsatt, säger ni då? Jag vet inte, fan vet jag. Jag somnade. Jag käkade under frukost så jag somnade. Jag när jag äter, fan jag äter så att, ja. Jag äter. Jag äter som en galning. Fan, ja, nu har jag babblat klart om den här videon, så att här är det typ fick idag Sweden Rock massa kläder och sånt där, stor fet jävla katalog. Det är kul. Köpte den här häromdagen. Det kanske jag visar. Jo, det visar jag. Jag och Bettan eller Märta skulle kolla på den igår. Hon somnade i förtexten. Så det blir väl ett nytt försök sen. Jag tycker Rock är jävligt bra. Ja. Nu får det vara slut för idag. Eller vad säger du, Gizmo? Och försöker... hoppas jag kommer upp i 200... ja. Som vill följa mig. Och ni får gärna tipsa mig om det är någonting ni tycker att jag ska göra. Eller något sånt där. Så, ja, eller ifall ni vill veta något mer om vissa specifika saker eller något sånt där, så får ni ha det så himla fint. Prick i korv! Så, ha det gött! Peace out!
Tjo flöjt! Och tusen tack att ni har hittat hit och hoppas att ni gillar det ni ser på min kanal. Annars är det bara att skriva lite vad ni tycker att jag kan ge bättre eller vad som helst. Hej då!